här är en gigantisk utmaning, men framförallt en fantastisk möjlighet för Kiruna där vi nu har möjlighet att bygga en helt ny stad. När vi byggde den nuvarande staden så hade vi väldigt höga ambitioner, och det har vi också nu med den nya staden, och där vi nu har verkligen möjlighet att sammanföra verksamheter med massor av mötesplatser och verkligen få en levande stadcentrumkärna som vi bara har kunnat drömma om tidigare. Tillsammans med Kiruna så har vi provat på en ny teknik. I och med att staden ska flytta så skapar det många nya möjligheter. Så vi har jobbat med något som heter augmented reality eller mixed reality. Där man med hjälp av att kombinera glasögon som skapar den här bilden och infrastruktur skapar superkrafter åt användarna. Man får en slags röntgensyn så man kan se ner i marken och se vad som finns under marken. Det finns två delar i det här arbetet som vi håller på med tillsammans med CGI och i de här innovationsprojekten som vi jobbar med. Det ena är den direkta nyttan, den tekniska nyttan för underhållet av systemen. Vi vill hitta snabbare sätt att identifiera och kanske förutspå driftstörningar i den infrastruktur som vi förvaltar och underhåller. Det andra perspektivet, det handlar om att använda stadsomvandlingen och Kiruna som en plattform för att utveckla nya system till nytta för andra städer och förhoppningsvis också till nytta för CGI och annat näringsliv i Kiruna och i regionen, så de kan vara med och skapa nya produkter och tjänster som är säljbara och exporterbara. Vi vet att det här med augmented reality, förstärkt verklighet, är någonting som kommer att förändra världen. Men vart går gränserna för den tekniken? Och i Kiruna finns möjligheten att testa det här. En av de viktiga resultaten som kommit ut från det samarbete som vi har haft med CGI, det är ju förståelsen för varandra. Och det ligger ju som en grund för att fortsätta jobba med den här typen av innovation och utveckling. Vi har hittat samarbetsformer, så CGI har definitivt ett försprång där man har hittat Kiruna kommun och har förståelse för hur den kommunala organisationen fungerar och hur vi ska tillsammans ska försöka jobba med att lösa problem och utmaningar.